Jag heter Joakim Jardenberg och jag är utvecklingsledare för internet här i Helsingborg. Jag kallas också för internetchef, eller på engelska head of internet, en titel jag är väldigt stolt över. Jag gör det här uppdraget på 2 år på 80% och jag ska se till att Helsingborg blir bäst i världen på internet och att vi framförallt kanske blir den bästa stad vi kan bli med hjälp av internet. Vi har mycket att lära. Min uppfattning är nog att vi i Helsingborg redan är ganska duktiga på det här. Vi tar internet på allvar och vi har insett att det är viktigt för de som bor här. Det är viktigt för de som ska flytta hit. Det är viktigt för företagen. Det är viktigt för turisterna. Men framförallt är det viktigt ur ett större demokratiperspektiv. Jag har sett internets kraft på nära håll när jag har arbetat med demokratirörelserna i Mellanöstern och norra Afrika. Och jag vet att det här betyder någonting. Googlar man mig får man reda på allt. Jag är fullständigt transparent och har levt mitt liv öppet på nätet i många år. Det man inte kan se riktigt än är att jag inte har känt mig så nyttig på jobbet sedan 1994. Jag ska skriva den storyn. Men då jobbade jag på Aftonbladet och vi satte upp världens första riktiga nyhetstjänst. Vi satte upp den första chatten. Vi sände live från Rockbjörnen. Vi gjorde skillnad och promenerade modet där ingen gått för oss. Eller knuffade kuvertet eller vilken metafor man nu vill använda. På samma sätt känns det idag här i Helsingborg, men nu är effekterna mycket viktiga och mycket mer på riktigt. Jag kan gå hem på kvällen och känna att idag medverkar jag till att det blir lite bättre att vara gammal i Helsingborg, eller att något fler nior fick ut med godkänt slutbetyg i matte, eller bara att vi gjorde någonting på ett nytt sätt som blev lite bättre, lite effektivare, där vi kom närmare invånarna som kanske är skonsammare mot skattekronorna. Jag försöker beskriva det här lite grann i mitt manifest om hur man kan välja vända utmaningar till möjligheter. Så läs gärna det. Men inte nu, för det räcker inte tiden till. Jag kommer inte hinna berätta allt i den här korta filmen, men min totala öppenhet gäller också mitt arbete. Kolla in på j.mp/internetutveckling. Det är min Trello, det är ett gratisverktyg som jag använder och som flera av mina kollegor också har blivit kära i. Titta där vad jag gör för någonting och kom med frågor och synpunkter. Den visar kanske inte riktigt allt, för ibland hinner jag inte skriva in det. Det går fort nu. Men det mesta finns där. Man kan också titta i min kalender. Den ligger öppen på jardenberg.se/joakim/kalender. Och där finns också alla möten, och kom med feedback, tyck tillbaka, ha synpunkter på vad jag ska göra. Framförallt uppskattar jag konstruktiv kritik. Ryggdunkar är inte riktigt min grej. Jag tänkte lista några aktiviteter som visar hur jag arbetar och vad jag tror på. Helsingborg.com har ni hört talas om. Det som jag tycker är väsentligt här, det är hur den bevisade för stadens medarbetare hur mycket vi kan göra själv. Den byggdes ju i princip under en påskhelg utan externa konsulter och utan långt förarbete. Den visar också på det viset hur långt vi kan nå genom att sätta spaden i marken och göra. Poängen med att betrakta en lansering som ett startläge och inte en slutpunkt. Hur vi arbetar iterativt. Den visar också hur mycket vi kan vinna i tid, pengar, effekt, kvalitet genom att låna ifrån andra. Vi fick ju hela Sweden.se helt utan kostnad. Så den totala investeringen för oss här var 20 000 kronor bara. Det har nog aldrig byggts en billigare kommunweb i Sverige någonsin. Vi har också lärt oss hur mycket uppskattning vi kan få när vi jobbar på det här viset och berättar om det. Det ledde ju till exempel till att e-delegationen SKL, Vinnova och IT-ministern gav mig och därmed definitivt hela staden guldlänken för hur vi arbetade fram den här tjänsten. I samma anda skapade vi Drottabladet, som är de boende på Drottninghögs alldeles egna lilla lokaltidning. Jag fick en möjlighet att prata internet med Drottninghå-projektet. Jag fick en slott där på 3 timmar. Och då, istället för att prata, så gjorde jag om det till en skrivarverkstad. Innan förmiddagen var slut så hade den här lilla tidningen kommit på plats. Och den var full med fantastiskt innehåll. Sen dess har det bara fortsatt, och jag är övertygad om att vi över tid kommer att se Drottabladet.se bli en av de viktigaste kanalerna för, ursäkta engelskan, empowerment för de boende på Drottninghög. Den ligger helt hos en extern leverantör och den totala kostnaden är $18 om året. Den kommer bara fortsätta rulla. Ett tredje exempel kan vara när vi hittade en disk med dyrt inköpta flygfilmer som bara används för en enstaka produktion. Genom en kort och snabb insats så finns de nu tillgängliga på YouTube, Google Drive och inte minst på Wikipedia för alla att använda och återanvända under en öppen licens. Kunskapen om Creative Commons och förståelsen av att det vi skapar, beställer och betalar ska tillhöra alla håller på att bli etablerad. Och nu senast så släppte vi ut ett 100-tal professionella klippbilder från stan framtagna av Robert Lillhånga under öppen licens. Skolorna älskar att få det här materialet, flygfilmerna, klippfilmerna, där de kan sy ihop det här till fantastiska verk tillsammans med det som eleverna filmar själv och syr ihop. Och det är ändå bara början, det här kommer bli jättestort. En fjärde aktivitet är ju Öppna Helsingborg, inte minst. Det är ett otroligt viktigt arbete i riktning mot
både Helsingborg 2035 men också en förnyad offentlighetsprincip. Jag tror det här kan vara det viktigaste vi gör, så det förtjänar en egen dragning. Tiden räcker inte för att lista alla aktiviteter, ni får gå in och kolla. Men jag måste säga att det som är mest berikande i mitt arbete är att vara ute i staden. Jag har ju varit tydlig med att jag inte vill ha någon budget eller någon personal, så jag måste verka genom andra. Det betyder att mitt skrivbord oftast står tomt och att jag har haft hundratals möten under det här året. Jag har lett otaliga workshops, jag har deltagit i styrgrupper. Jag har... Det som ligger mig varmt om hjärtat är när jag får komma ut och träffa folk och arbeta med dem. En favorit är de här sessionerna som jag höll under skolornas fantastiska vecka 44, där man hade 300 lärande möten som genomfördes med egna resurser för nästan 3000 deltagare. I andra änden av skalan, Future Conference, gigantiskt, jättestort och helt underbart. En eftermiddag med pensionärerna, alla mötena jag har med kommunernas pensionärsråd eller utbildningen i fyra steg som jag har planerat tillsammans med HISO för att se till att internet och idrottsrörelsen i Helsingborg gifter sig på riktigt. Men allra mest minns jag de små mötena som för någon vecka sedan när jag satt med tre stycken socialsekreterare från familjehemsenheten. Och vi pratade om vad internet kan göra för dem och hur vi kan skapa en bättre framtid för barnen och hur vi kan få in fler familjehem. Och jag tror att vi var nog alla lika berörda efter det här långa, långa samtalet och framförallt av förhoppningen om vad det här kan leda till. Men det är inte bara i Sverige. Jag var nere i Bryssel här nu och pratade om det vi gör i Helsingborg. Responsen efteråt var fantastisk. Jag har fått över 70 mejl ifrån de som var där och lyssnade om hur de vill veta mer om vad vi gör i Helsingborg och hur de andra europeiska länderna vill arbeta med oss i det här. Det är ett fantastiskt tryck. Året som kommer framåt då. Första halvåret ska jag tillsammans med stadens matskala koka ihop alla erfarenheter som vi har gjort under det här året som har gått. Vi ska skapa strategier och policies framåt. Det är stora arbeten om saker som internet först och IT-förändring. Men vi ska också plocka fram mindre saker, små ledstänger och dokument som gör det lättare att göra rättare men som inte begränsar utvecklingen. Och det andra halvåret av nästa år så kommer jag att fokusera på att igenvända helt ut i verksamheterna och se till att arbeta in strategier, dokument, planer, riktlinjer, ledstänger så att vi får ihop det här och att vi ser till att det här blir bra på riktigt för varenda jäkel i stan, både de som jobbar här och de som bor här.